Det här är paradrätten med Charlotta Björk. Välkommen. Tack. Är du en matlagare? Absolut inte. Jag är så glad att du är här i alla fall. Det känns som en dröm. Du är komiker. Ja, det kallar de mig, ja. Hur brukar du presentera dig när du ska göra ett gig? Bara, hur vill du att vi presenterar dig? Men då brukar jag säga så här. Säg bara, här kommer hon. Ja, här är hon. Charlotta Björk. Lite som med Kalle Möller. Han som sitter där borta i hörnet. Hej Kalle. Hej på dig. Hej på dig du. Hej Kalle. Äntligen får du komma hem till mig. Inte bara jag som kommer hem till dig. Kalle, du har pratat om Charlotta i så många år med mig. Ja, men det är för att hon är någon jag försökte få in i mitt liv. Men det var lite svårare. Det var lite lättare med dig. Nej, men jag var ett stort fan. Och du var min, eller heter det så? När man imponerade någon. Jag är ett stort fan. Ja. Och var det första gången jag såg dig på Instagram. Jätterolig. Och ni är ganska lika ni två. Även om man kanske ser vad ni tycker om det. Men... Jo, för mig är det en stor komplimang. Men jag förstår att Charlotta hajar till. Nej, men sluta. Men ni är bra på karaktärer. Ni har olika figurer som ni plockar upp. Det ska bli spännande att få sitta och lyssna lite, tycker jag. Vi kommer vara i karaktär hela avsnittet här, Kalle. Så känns det. Ja. Alltså, för det känns som att du också går, du bara liksom glider in och ut. Ja. Som jag. Ja. Jag lyssnade på en podd med dig. Ditt Insta-namn har varit Beyoncé Björk tidigare, inte längre. Mm. Och det var lite ett alter ego typ. Mm. För Beyoncé i sin tur har ju ett eget alter ego. Sasha Fierce. Jag kallar mig för Beyoncé för att jag älskar Beyoncé mer än livet. Vad är din paradrätt? Alltså jag har ingen paradrätt. Jag är småbarnsmamma. Det är ju liksom en av mina... identiteter också. Det är samhällets hjältar. Inget jag är stolt över. Men det är inte heller något. Att vara småbarnsmamma eller att inte ha en paradrätt. Ja, både och kanske. Både. Alltså, jag tycker samtidigt, alltså, varför ska man ha paradrätt? Vad är det för jävla hets? Men det vi ska laga är... The creation. Oh. We are about to create together in this vast, amazing kitchen area. Vast. A cake. Oh yes, we're making a cake. Ja, ja. Men vi ska ju inte baka en tårta. Nej. Det tycker jag är viktigt. Vi ska göra en tårta. Är det så här småbarnstips? Jag tycker det. För jag tycker att jag ser många, och nu vänder jag mig till dig där hemma. Jag tycker att jag ser många mammisar som står och liksom vispar och det ska mätas och vägas och hit och dit. Och liksom det är en far from the truth actually. Jag har inte tid att så baka på riktigt. Är det inte mycket så i mammislivet överlag? Gud. Det blir som en prestationsgrej. Valdemars mamma hade bakat cake på också hela småbarnsavdelningen. Nej, men jag har stått på så många lekplatser och överhört så många samtal. Vi gjorde grönkålschips i fredags och barnen bara älskade det. Och jag bara såhär, nej det gjorde de inte. De vill ha färdiga fucking ostbågar. Vi gjorde våra egna chips på morotsknutt. Man bara, nej det gjorde ni inte. Kan du inte bara säga lite vad vi behöver? Nej, men här har vi lite bottnar. Vi har lite färska hallon. För man vill ändå ha ett litet strå av naturen med den här tårtan. Vi har lite milk, vi har lite cream, vi har lite candy bars, lite mer candy. Lite snära, jag vet inte vad fan nej, det är. Det där tänkte jag på, Kalle. Fy fan, vad är det här för vidriga grejer? Kungen av Danmark! Mintkulor, kungen av... Nej, men... Alltså, det här är ju för fan bröstkarameller från alltså, det här... Alltså, bröstsocker! Fattigstugan i Emil Lönneberga! Du sa rosa godis och tänkte så här, åh, det där passar i gamla stan, tänkte jag. Nej. Du sa rosa godis! Låt oss smaka! Charlotta, du sa rosa godis. Jag sa absolut rosa godis, men jag sa inte kungen av fucking Danmark. Nu får du ge dig. Det här är ett skämt. Smaka på det här, din jävel. Ut med tungan. Åh, gud! Det är liksom... Oh my God. Det är som röd lakrits i USA, du vet sån här. Vad är det för sorts konstig bismak? Här snackar vi. Därför att det handlar om när du gör en tårta. Barnen äter sällan tårta. Men de kan ju tycka att man är svincool för att man har gjort en cool tårta. Ah. Vi ska inte börja med detta. Nej. Nu ska vi ta det steg för steg. Men den kommer inte torka för den är väldigt mycket... Den är moist. Konserverings. Den är moist. Mm. Man har alltså helt moisturizer on top of that shit. Vi ska vispa olika saker. Kanske typ två stora bunkar och lite små skålar. Kan vi... Kalle har ju inte så här bunkar på det sättet. Utan det är lite mer så här en gammal riddarhjälm från medeltidsveckan. Den får du. Och så häller du den där. Ja. Mm. Men det här är tårtmos. Det är alltså en färdig version. We don't know shit about what's in it. Har vi decilitermått i det här medeltidsköket? Jag tror det finns något som liknar det, men det är ju säkert... Otroligt, tack. Det gamla deciliter. Tum. Här häller jag nu 14 tum mjölk. Rakt ner i byttan. Men du bor ju inte i Stockholm. Vi är ju faktiskt i Gamla stan i lägenhet från 1650. 1650?
Kalle. Mm. Ja, han... Ah! Förlåt, så här YouTube-reaktion. Och så vidare jag har blivit. Och så slow-mo. Ja. Nej, du bor i Malmö. Jag bor i Malmö. Men du är från bästa Småland. Jag är från Halland faktiskt. Rätt ska vara rätt. Halland är ett väldigt bortglömt landskap. Det är det. Visst. Mm. Fram tills Jimmy Åkesson satte det på kartan. Är det så? Nej, han är från Blekinge kanske. Mm. Det är det jag menar, Halland och Blekinge. Alltså, de två flyter ihop i min värld. Ja, de ligger på varsin sida av Sveriges kropp, så att säga. Ja. Det är lite som Snippis och Röven, liksom varsin. Men man kan gilla båda. Det finns de som gillar båda, absolut. Eller man gillar ena. Absolut. Halland. Mm. Var ligger... Nej, usch, du ska inte bete mig som en stockholmare. Jo, men du får... Jag är ju från Jönköping. Du är från Jönköping. Ja. Bibelbältet ändå. Och det var därför jag trodde att vi skulle mötas där, men... Ja, men det kan vi. Då typ var du så här, från Saltön och Vivikällan. Fast vet du vad? Vi kan visst mötas, för min pappa är präst. Halleluja! Va? Så att jag menar bara det att du kommer från Jönköping. Och att din man heter Johannes. Alltså hur bibliskt. Nej, jag vet. Det är otroligt. Du är helig, du är hel. Oh, Gud, du är alltid mycket mer än vi någonsin kan förstå. Du är nära ändå. Välsignad var det du som kommer hit just nu. Välsignad är vår jord. Bli till bröd på vårt bord. Du är helig. Du är alltid mycket mer. Du är härlig. Hela kosmos lovar dig. Egentligen ska det vara så här. När du börjar sjunga. Du är helig. Då ska jag börja om. Du är helig. Du är helig. Alltså, okay, jag ska köra. Ja. Två, tre. Du är helig, du är helig. Nej, men det är för hög för mig. Jag är för hes. Vi tar ner den. Ja, du är helig. Du är hel. Du är alltid mycket mer. Du än vi någonsin kan förstå. Hela kosmos lovar dig. Jag tappade bort mig. Åh, vi vispar, visp, visp. Visp. Är det något mer? Så är det väl att vara småbarnsmamma, eller hur va? Absolut, och jag tycker att det är viktigt att vi visar verkligheten. Vi behöver fler skålar. Vad ska vi ha skålar nu då? Nu ska vi krossa en sorts kaka som... Med blått packning. Har blå förpackning. Känner du nu när det verkligen det går så bra för dig med alla serier och filmer och karriär? Att du vill flytta till Stockholm? Oh nej. Nej, för du känner att det inte är så här det händer. Jo, det är här jag har alla mina jobb. Jag tycker att vi som jobbar med underhållning också ska kunna bo på andra ställen än i Stockholm. Jag håller med. Alltså jag tycker det. Jag tycker du ska kunna bo i Jönköping och jobba med det du gör. Ja. Jag tycker att jag ska kunna bo i Malmö, ändå Sveriges tredje fucking största stad, och jobba med det jag gör. Men det är liksom här alla uppdrag och jobb finns. Kalle, vad används den här böjda till? Och det finns ju de som gillar det med. Alltså jag menar, man ska inte känna sig konstig. Vad är det här? Vad är det där? Det är det jag frågar, Kalle. Det är någon form av mixer, men jag vet inte. Mixer. Jag har aldrig använt den. Även om du kan sjunga som en gudinna, det hörde vi här i tiden på kristna timmen. Så gick du inte in på det här humorteaterspåret direkt? Ja, du är ute efter min vårderfarenhet. Ja. Jo, men jag började jobba inom äldreomsorgen när jag var 15. Sen gjorde jag det, många år. Och sen när jag flyttade till Malmö så gick jag in på LSS. Alltså personlig assistans. Ja! Och jobbade som det i 11 år i Malmö. Man måste försörja sig, ja. Men under tiden gjorde du sketcher och sånt? Alltså Vine, minns du Vine? Om, jag minns. Mm. Och jag hade ändå en del följare så där. Det var kul liksom. Mm. Det var där jag hittade William Spets liksom. Mm. Där vi möttes. Hej William. Hey. Jag vet att du kollar. Love that man. Ja. Så där har vi den. En stark historia. Men du sa upp dig nyligen väl? Ja, januari 2020 då. Bra månad. Klockrent år. Klockrent år. Men saknar du det jobbet? Var det personlig assistent då? Eller var det? Mm. Det var ju många år hos en och samma brukare. Så jag saknar ju min brukare. Alltså det är ju en relation som har pågått i 11 år. Mm. Som en person som jag tycker mycket om. Fanns det något dåligt samvete i att säga också? Gud ja, det är jättejobbigt att lämna en person som
Så ja, det var jobbigt. Jag kan tänka mig det. Det var också därför jag drog på det i många år. Att liksom, nej men den här människan behöver ju mig. Jag vill inte lämna. Liksom. Nej. Det är så lätt för mig. Det är det som är det så jävla orättvisa i just personlig assistansuppdraget. Att jag kan komma och gå precis som jag vill. Mm. Personen i fråga är liksom där. Ah. Och det var jättejobbigt. Men jag är glad att jag gjorde det. Och jag tror att även den personen är glad att jag gjorde det. För att den ser vad jag gör nu. Ja. Och tycker att det är häftigt. Fan vad modigt. Ja. Fast det var ju också ganska jobbigt då. Eftersom att turnén blev inställd och så vidare. Ja. Men ja. Du hade en turné om att vara mamma. Men så fick jag ju göra tv-serien, vilket räddade mig då. Charlotta gånger 8 på SVT Play. Mm. Med alla dina karaktärer. Då ska vi se om vi kan dra fram lite andra prylar härifrån. Vi ska liksom göra hälften av det här, ungefär. Oreo Whip, som jag vill kalla den. Hur har du kommit på det här? Nej, men jag är en kreativ människa. Jag gillar att skapa. Mm. Gillar att komma på egna idéer och liksom... Så där är det att gå på event i Stockholm. Ja, men det måste det vara. Det är alltså, hur är det? Nej, det är fruktansvärt. Ja. Är det, liksom, det är bara så här köer människor som vill tala om för dig. Men jag är en kreativ kille. Jo, jag ryser. Ja. Och det är så här, är det värt de två eller ofta en gratis, de gratis drinkarna? Nej, jag inte. Så nu slänger du i kanske en tredjedel av det där. Och så blandar du ihop det. Så där, kolla. Fint. Jag slänger i lite hallon här i. Så, boom, bam. Välkommen tillbaka till Paradrätten med Frida Lén och mig, Charlotta Björk. Bakom dig sitter Kalle Möller och nu ska vi koppla ihop en tårta. Häng med. Oh. Jag tänkte att vi ska göra en ganska randig tårta, för det tycker ju barnen är gulligt. Oh, tiger. Ja, men lite. Men kommer du ihåg tigerkaka? Oh. Nej, men vi ska göra en ganska hög tårta. Ja. Och så tänker jag att det ska vara lite random. Jag gillar inte när det finns ett mönster. Det kommer det i och för sig göra on top. Du lever ditt liv lite utanför ramarna, liksom, att du målar utanför linjerna. Ah, nej men alltså jag är så avundsjuk. Men så här, känner du? Ja. Får jag se? Mm, där har du. Jag har en karaktär som är sångpedagog, hon är ju mycket. Mm. Får jag önska en sak? Ja, Kalle, kan vi stoppa dig? Eller nej men snälla, kan inte Gördis få träffa kulturtanten som bara ringer samtal? Ja, du menar Beatrice Silversål. Ja, varför inte? Hon är en sjuherrans dam. Ja, det är väl bara... Ho, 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 ho. Jag lever mina dagar, mina äldre dagar. Jag har faktiskt rent och sagt här i krokarna runt Mynttorget. Jag tycker att det är otroligt trevligt att varje dag vakna upp och se en turist eller två. Ja, de köper både souvenirer och sprit. Och det gillar vi, eller hur? Ja, så det här är jag. Har du sherry? Men Kalle, kan de här två träffas? Jag vet liksom inte, de kanske tar ut varandra. Kalle har en så rolig poncho, typ från Machu Picchu. Som verkligen är Gördis. Ja, men hämta den då. Okej. Okay. det är så trevligt och gott. När det är gott, som jag brukar säga, förstår du. Och du behöver ju sötsakerna i livet för att sätta den lilla guldkanten. Välkommen! Ja, det känns... Vad roligt att ha en lite äldre elev. Det var många gymnasieelever, men... För att få upp en liten slant så brukar jag ta en liten privatlektion. Ja, vad trevligt. Vad gillar du för musik? Beatrice, för jag kallar dig Bea. Ja, det kan vi väl ordna. Förstår. Jag tror vi kan bli goda väninnor, du och jag. Ja, det tror jag var säkert. Du låter som en bariton. Ja, jag har väl varit en sopran en gång i ungdomen. Men det... Ja, det kan jag nog inte tro. Men många sjunger i fel register. Och det kanske är det vi ska hitta idag. Man hittar rösten, men du är mycket här... bubblar i halsen. Alla fåglar kommit ren. Alla fåglar kommit ren. Vi pratar den en gång bara först. Alla fåglar kommit ren. Alla fåglar kommit ren. Tempot. Ja. Alla fåglar kommit ren. Alla fåglar kommit ren. Det blir 700. Jag har ju lite ont om kontanter. Förstår du? Det är sån här swish nu för tiden. Jag har inte förstått mig på tekniken. Nej, så det får barnbarnen lösa. Magnus, förstår du, min sonson. Åh, du har barn. Det blev aldrig så för mig. Mina elever visar mina barn faktiskt. Så tragiskt, vilken tragisk olycka. Du förstår, jag var gravid många gånger men jag gjorde av mig med ett. Och det har ju varit en sorg i sig. Oj. Men jag har fått ta det, förstår du. Ja. Gör det så att man behöver inte. Du är ju en kvinna. Så att säga. Jag har försökt locka till mig de kavaljerer, men det blir ibland bara en natt här och där. Va? Men vad säger du?
Och jag har en gammal pessar som den är kvar sedan ungdomens glansdagar på en tågluff till Vatikanstaten. Och pessaren, alltså jag menar lukten, det började vänja mig, men det blev aldrig så, nej. Men vi syns då nästa vecka. Ja, det blir ett underbart möte. Du och jag i fågelsångens stämma. Och vi bryter där tack. Jag försöker Nej, men vi ska inte ha brända mandlar på våran tårta. Och det är rosa, okej? Alltså Kalle, det här är så typiskt Kalle. Alltså. Jag skäms. Nu klär vi in den här. I rosa grädde. Mm. Det blev lite grädde. Jag tänker att så här, gör du detta hemma, det här otroliga projekt, så föreslår jag att du köper en 5 deciliter grädde. En femma tjock liksom. Ja, nu sorterar jag lite. Vi ska nämligen bygga mönster och mys snart. Oh, vi ska mysa runt. Har du ångrat dig någon gång när du känner att det gått lite för långt i att folk känner igen dig typ? Nej. Jag tycker att jag håller mig på en ganska bra nivå än så länge. Alltså det, och så det är liksom, det är aldrig mig egentligen övermäktigt. Det är Kalles stora skräck här med att jag tvingar honom att vara framför kameran. Du är lite rädd för det, Kalle. Extremt. Jag har ju varit nära de här människorna som ni hela min karriär, men aldrig varit ni. Det är väl kul, men ja, det är skrämmande. Men det är väl bara för att det är skrämmande för att det är ovant kanske. Mm. Och jag ser heller kanske inget egenvärde i offentlighet, och jag är nog svårt för människor som jag märker, som uttrycker att de ser ett egenvärde i själva kändiskapet. Det måste jag nog erkänna. Där dömer jag faktiskt, det måste jag erkänna. Men det är väl, din skräck handlar väl om, det är väl en kombinerad så här, inte ska väl jag-känsla med att det skulle kunna hända något. Hända, vad menar du? Nej, jag ska inte ge någon idé. Nej, men du vet. Att skulle hända något. Jag menar inte att det skulle bli så här kidnappad som Fabian på Siba i en kartong. Kommer du ihåg? I remember. Mitt barndomsskräck var ju att bli kidnappad. Mm. Och sen hände det. Ja, och det var det bästa jag varit med om. Mm. Kalle, jag ska inte jinxa. Du, ska vi... Jag vet inte. Jo, vi tar lite sånt mys. Eller? Vill du inte det? Nej, men det kanske inte ska bli så här asnyggt. Jo, det ska bli asnyggt. Kolla, så ja, jättebra. Oh, oh my god, you're nailing it! Nu ska vi akta oss så det inte blir för mycket. Nej men titta, se på det här. Titta på resultatet. Ta din zoom. This will be the most beautiful cake in the world. No one's ever seen a more beautiful cake. And we gonna eat it. Gonna be so beautiful tonight. Kalla faktiskt skrivit en slagelåt. Kan jag få höra den? Varför är du så rädd för att bli känd med klaustrofobi? Klaustrofobi. Känner ingen sorg. Behöver kunna andas men kan inte låta bli. Ensam man i. Wow. Jag tror jag vill ha närhet men får klaustrofobi. Hej, hej! Blixtrar genom kropp och famnar. En i sänder fast flera händer. Rövin. Vad är liksom paradmitten, undrar man? Precis. Är det ett hallonjävul? Kanske. Eller en svamp som bara växer upp som en... Exakt, vi ställer den här. Hommage till Stureplan! Ja! Gud, vad psykedelisk tårta. Det märks verkligen att vi har knarkat här innan. Jag tror ändå att vi ska ha... Och prata säga knarka, för att jag tar ju inte droger, så det är så kul att leka det. Är det kul? Säger man ta droger? Ja. Nej, får man inte skoja om det, eller? Så här bara, jag knarkar på skoj. Nej, det tycker inte du. Jo, det tycker jag att man får. Jag tycker liksom egentligen att man får skämta om exakt allt. Ja. Men man ska göra det från en vettig point of view. Och det här ordet PK, eller det är en förkortning, det är inget ord. Det var någon som lärde mig det faktiskt. Vad är PK? Jo, det är liksom en låda som ingen riktigt får plats i. Och ändå så strävar folk efter att vara i den lådan. Och det fick mig att tänka så här, just det. Ingen är ju PK. Det går ju inte att vara PK. Nej, man kan sträva efter det. Man kan absolut sträva efter det också. Men det går liksom inte att vara PK. Men hur är det när man har barn och vill lära sina barn bra grejer och så? Alltså jag har ju ett barn som är extremt icke-PK. Och det blir ju diskussioner såklart. Hur gammal är barnet? 7. Det måste jag leva med och det måste jag hantera på bästa sätt. Ja. Liksom. Alltså vi kan skoja om det såklart, men det är också
en del allvar i det. Ja, nej, jag har ett barn som jag älskar mest på hela jorden. Som är ett sånt barn som hamnar i skiten rätt ofta. Och beroende på massa olika faktorer. Ja. Och det har på något sätt gjort mig lite mer ödmjuk kring vad man kan ha för krav på barn. Typ, mer så. Och där kan det väl bli skuldbeläggen av föräldrarna? Gud ja. Kan jag tänka mig. Mm. Från andra föräldrar. Det är otroligt. Bara för att deras jobbigt. Barn kanske inte har si och så beteende. Och inte har någon som helst förståelse eller insikt om vad det innebär att ha ett sånt barn. Eller att vara ett sånt barn som hela tiden hamnar på snedden. Men det måste vara så frustrerande för er föräldrar. Ja, det är det. Men det är också allra mest jobbigt för barnet ju. För det är ju barnet som blir stigmatiserat. Så nu har vi gjort en tårta till barn. För att vi ändå älskar alla barn. De är ju otroliga. Och de gör så gott de kan. I've been trying to be my own guiding star, but it appears it hasn't taken me very far. I've tried to be my own all in all and everything, but it's just been a hard and arduous thing. When I look back upon the life I have lived and the choices I have made, what do I see? All hell fails when I try to push my way, but when I give in, Charlotta Björks paradrätt, eller paradtårta. Ja. Jag tycker också att man ska äta med gaffel. Jag tycker det känns classy. Och jag tycker att man ska äta med gaffel så. Aha. Ja, det finns säkert regler för det där. Skål. Mm. Vadå, varför grimaserar du? Tycker du inte om det här? Jo, men jag tycker att den smakar lite för lite hallon. Såna här bottnar har ju sån mjölig smak. Mm, men absolut. Det låter som att jag dissar. Nej, men jag dissar ju också. Fan, vilken bland tårta. Nej, men. Oj, men det ska vara mycket mer hallon. Vi skulle ha haft mycket mer hallon i den där krämen faktiskt. Mm. Så nästa, när du gör det hemma, mycket, mycket mer hallon. Ja. Alla kommer ju göra det här nu när de kollar. Mm, eller hur? De bara, men gud, jag måste göra en tårta. Ah, söndagstårtan. Alltså, vad ställer du dig till det här? Mm. Mosad bananlager. Nej. Du tycker inte? Nej. Nej. För jag tycker banan tar över alldeles för mycket. Men det är ju för fan 1000 lager här, så att det skulle kunna bli så här hallonbanan. Nej, nej, för det ska vara det som den ska smaka är ju hallon Oreo. Det är det är smaken. Jag känner väldigt väldigt mycket Oreo faktiskt. Mm. Och det gör mig glad. Mm. Vi bara bryter ner hela tårtan i molekyler och bara, vad smakar den egentligen? Mm. Sveriges mästerkock bara. Jag känner E47. Det är tillsatsämnen som finns i de här. Alltså jag tycker att den är fin. Och det är det enda det handlar om. För det är ändå ingen som äter tårta. Och den är kul. Let's face it. Som du. Mm. Tack. Jag tror jag sparar min bit. Jag tror jag tar den på maten sen. Alltså vet du vad Kalle gör? Alltså han sitter väl och ritar. Ja, men vad ritar han? Det har jag ingen aning om. Kanske en häst. Jag gillade så mycket era karaktärer. Får jag önska en sak till? Jag skulle vilja att Vendela ringer telefonisten. Tack. Varsågoda. Välkommen till... Vad ska vi ringa då? Gynekolog kanske. Välkommen till gynekologen. Du pratar med Anna. Hur kan jag hjälpa dig idag? Hej. Jag heter Vendela. Jag har ett ärende. Vendela, hej. Kul att du ringer. Du, vill det vara en tid du ville boka eller? Jag tror att det är oartigt att... prata om, men det kliar lite. Det kliar, men gud vad jobbigt gumman. Jag vet precis hur det känns. Då tycker jag att du ska komma hit och träffa en av våra fantastiska specialister. Vi har Göran, han är ledig idag till exempel. Har du någon som inte heter Göran eller? Har du något problem med namnet Göran? Ja, det är helt okej, Vendela. Om du har ett problem med någon som heter Göran. Jag kan absolut boka in dig hos Tobias istället. Lite sossigt. Har du någon av kvinnlig karaktär? Kvinnlig karaktär, jag ska se. Har du ett ögonblick bara? Ja. Har du ett ögonblick bara? Då ska vi se. Jag har en tid hos Amanda Schulman.
Oh. Nej, förlåt, det var en kund. Ett ögonblick bara. Håll ett ögonblick. Oj. Ja, vi brukar springa på varandra på NK ibland. Då ska vi se. Här så har jag en tid till dig. 14:40 hos Matilda. Behöver jag bil för att ta mig dit? För jag har ingen körkort. Jag är bara 32. Vemla. Du kan ta dig på exakt vilket sätt du vill. Så jag skriver in dig här. 14:40 Matilda. Så. Då var du boka, Vemla. För att ha en bra dag. Hej. Jättebra. Hej då. Gud, du har inte fått några historiska frågor. Har du någon historisk fråga till Kalle? Från vad som helst i historien. Bara fråga Kalle Maria. Ja, men alltså grejen är att jag är skitdålig på historia, Kalle. Är du? Ja, fruktansvärt. Nej, medeltid, medieval times. Det var ju typ 1200-1300-tal, eller? Ja. Var är vi på 1500-talet? Är det romantiken? Är det barock? Nej. Det är svensk renässans brukar räknas från Gustav Vasa. Alltså nej, det är svensk renässans. Herregud. Men då var ju redan manierism och barock i Sydeuropa. Så att vi ligger lite efter. Men och vi klipper bort. Man brukar räkna att svensk medeltid börjar när Sverige kristnades under sen vikingatid, ungefär år 1000. Tack, Helle. Och sen pågick den fram till reformationen på 1570-talet. Nej, förlåt, 1523. 1550-talet. Men Kalle! Ja, men såklart. Och då blev vi liksom protestantiska. Och i samband med att vi skaffade Svenska kyrkan och så blev Sverige... Jag som klipper. Kalle, snälla. Jag kommer lägga musik på det här. Kom, Kalle. Kom se. Så får du smaka en liten tårta om du vill, Kalle. Här finns en liten tallrik till dig, Kalle. Du ska få en liten tårta, Kalle. Oj, det var inte en liten bit. Ät nu, lilla vän. Tack. Jag har aldrig fått en sån här stor bit, men det är för att du gav den. Mm. När hon ger så får jag... Men Kalle, du är så liten och späd. Vad hänt i sommar? Du behöver äta. Ja, det behöver jag. Kalle, du behöver inte fejka. Säg vad du tycker. Det har kommit fram i efterhand att Kalle fejkar vissa reaktioner. Nej. Jo, alltså, men du skulle aldrig erkänna. Du får lov att säga att den är bland. Jag skulle ha lite mer syra i. Pyttelite. Men det är tydlig smak om hallon. Exakt vad jag sa. Nej, det är det ju inte. Jo, det är ju hallonen som försvinner. Nu räcker det. Men du behöver inte spotta ut, Kalle. Vad äcklig du är när du äter. Så visste jag inte. Nej, men alltså, Charlotta, bästa Charlotta, när jag frågade dig så här, vet du vad Kalle målar? Då hade du ingen aning. Nej. Och det betyder ju att du inte har sett paradrätten, eller hur va? Jag har inte sett det till slutet. Nej. Jag har bara inlett. Men det här är jätteroligt. Då går du och hämtar. Vad är det för Kalle, gå och hämta. Varför är du så arg? Vad har jag gjort? Det var en lång sommar. Du drar ut på saker, det blir så långsamt, Kalle. Det här är en generation som vill att det ska gå snabbt. Det är Twitter och det är sån här Vine. Jag har gjort en present till dig. Det är en present från mitt första intryck av dig. Ett personligt minne. Varsågod. Men gud. Jag kanske börjar gråta. Så. Men du är så duktig, men själv, så gud, man kan inte konkurrera med dig. Beyoncé. I'm so humble right now. När jag såg Charlotta första gången på Instagram så ville jag göra ett TV-program med sketcher baserat på henne. Kalle var först, okej. Okay. Ja, men spelade vi in en idé på en vignett där vi klädde ut dig till Beyoncé. Jag var gravid och, ja, du var gravid. Och hon hade ju varit gravid. Men tvillingarna. Precis, och då tog hon ju en sån här bild och så gjorde vi någon sorts remake på den. Så tänkte jag att så här, det ska jag återskapa. Wow, alltså så snyggt, Kalle. Och vilka härliga färger. Men alltså, jag visste liksom inte att du var så här fantastisk på att rita. Hur har jag missat det? Mm. Tack snälla. Tack bästa, vad kul att du kom hit. Och tack för att jag fick karaktärer. För det är stort. Varsågod. Att man får vara i samma rum som telefonisten och vänderna. Men jag känner att vi behöver göra det lite mer. Alltså, vi behöver liksom göra det med lite mer eftertanke. Visst gillar man inte när någon bara, kan du inte göra någonting med Vendela? Det är skitjobbigt när folk föreslår att man bara så här, som bara... att man är någon apa på en teater liksom. Ja, som man hoppar, hoppa. Säg ett skämt liksom. Precis, vad kul, vad roligt. Men jag har väl känt. Vilken ny idé du har. Ja, liksom. Jag har så ångest brukar... idag, kan jag inte få berätta om min barndom. Men jag skulle gärna göra fler karaktärer tillsammans med dig, för jag tror att våra karaktärer kan mötas och vara kul. Och vi kan komma på en ny karaktär också. Precis, vi kan hitta en liten...
ett litet... Nej men Kalle, jag skojar! Jag tycker att vi kan vara ärliga med Kalle. Du har gjort ett jättefint porträtt. Tack. Tack för det. Men nu kan du gå. För nu behöver vi prata om vår framtid. Oprah Winfrey. Yes! Yes! Tack för att du ville komma. Tack för att jag fick det. Jag kommer säga det här nu för andra gången i historien. Prenumerera gärna på kanalen. Vi har aldrig sagt det innan. Jo, bara en gång. I ett kaos. Kör det bara. Vi gör sketcher, vi återkommer med det. Och så får ni synas nästa vecka. Och Kalle, kom hit och säg hej då. Hej då. Hej då allihopa. Hej då. Hej! Har du, Sherry?